Hej! Jag är jättetrött. Du får inte filma det. Tjenare! Nej! Katten! Nej! Snälla, nej! Jag vill inte få katten. Men du kan låta dig komma. Tjenare! Vänta, filma. Som Rasmus gjorde typ, fast då rasar och nekar kartonger. Det är det här alltså. Ja, ska vi ha upp dem eller? Du måste bara, kolla. Nej men jag filmade inte. Ja, alltså jag ska liksom hoppa så här så ska den vänta av mig. Men först som jag sa till dig, filma ett barn gaspar den här grejen. Hej. Och vi börjar ska. Men okej, ja. Som vi börjar. Hej. Ja, så kan det se ut då. Rasmus. Fina naglar. Går det, tycker du? Den såg man mig. Det ser jättekonstigt ut. Det börjar se bra ut. Gör det. Nu ska jag och Michaela ska ta stävin nu. Är det du som ska kasta pennan? Ja, det var jag som kastade. Ska du filma mig? Va? Ska du filma mig? Men jag plockar en. Jag äter. Men om vi kör, alltså att vi filmar den här nu och sen så... När vi har filmat klart den scenen, då får han också gå. Det var gott. Är pizzorna klara snart, eller? Ja, precis. Ja, börja. Hallå, är pizzorna klara snart, eller? Ja, det där var inte bra. Nu kan du, nu ska du säga när det blir borta länge nu. Men börja! Svara på Guds gåva, helvete. Kör fort liksom, men ta vara på Guds gåva för helvete. Är du förtjänad lunchpaus? Ja, nu har jag fotograf. Vi fyra kan dela på en och ni kan dela på en då. Pizza. Ja. Läckte vatten. Eller krypa under bordet, jag tror. Nej, jag fan inte nu. Hoppa in. Är det gött med pizza? Ja, det är asgott. Och så har vatten till och lämna. Lina, vill du vara med nu? Instagram-inlägg liksom.